skrämmer. Ja, men det ska bli roligt att träffas faktiskt. Ja. Han är lång som ett svin, bara så du vet. Jag går och lägger mig. Fy fan, jag går och lägger mig. Åh, oh, helvete. Jag trodde jag pickade Leona. Nej, jag orkar inte. Jag orkar inte. Säg jag fan. Därför bannar du henne. Åh. Jag kogna. Dock, vi får vara... Så tar de Bard! Så tar de Bard! Det är ju bra gebär, då. Två supports. Jag spelar två supports. Det är Leona och det är Bard. Jag bannar Leona och de tar Bard. Okej. Okay.